Hej allesammans och välkomna till mitt halvsminkade ansikte. Idag ska vi göra ett test och recension på Make the Makes nya niacinamid cushion foundation. Jag har fått de här hemskickade, jag har inga reklamlänkar, den är inte sponsrad. Men ni är så många som brukar gilla när jag pratar Make the Make. Och jag själv är löjligt taggad på de här cushion foundations. Jag har fått dem i två färger, det är nummer 2.5 och nummer 4. Nummer 4 kommer jag inte att använda, det kan jag säga rakt upp och ner nu. Det som står så här, jag har ju fått lite så här press information också givetvis, att det är en 3-in-1 produkt. Det är en mix av hudvård, solskydd och makeup. Hög SPF brukar vara ett signum inom maximalt återfuktande förmåga och med fokus på just hudvårdande egenskaper. Den har en naturlig finish, lätt applicering. Det går ju lätt att dutta på liksom. Och jag bestämmer själv täckningsgraden. Går hela vägen från lätt till full täckning. I like it. Det går också att fylla på under dagen och den är kladdfri och resevänlig. Supertaggad. Make the Makes finns ju då på Skin City ifall att ni är sugna. Men jag tänker inte att vi skjuter upp det här nu mer, utan jag hoppas att färgen 0 eller en 2.5 är bra för mig. Så ska vi se helt enkelt vad vi tycker. Den öppnar som en traditionell sån här. Det är bara en sån här liten svamp. Jag hade önskat att det var en, jag tror att jag har en sån här någonstans. Nu ska vi se. En sån här lite mer traditionell. Det är just den här i min cushion foundation från Love Art som man kan stämpa på. Jag gillar inte de här svampgrejerna. Jag tror att jag ska gå och blöta en beauty blender faktiskt. Så här ser den ut. Jag tar bort den här lilla, den här. Nu ska vi se här. Ska vi se hur färgen är. Den är ganska orange alltså. Oh, I don't know. Vi ska testa den då. Jag springer och blöter bara en beauty blender, så fortsätter vi. Jag blötte en beauty blender. Det här är en nude beauty blender. Vi kan prata lite om det här, för att jag vet att det alltid kommer upp när det kommer till Make the Make om just färgvalet. Det jag kan säga är att det är ett ganska litet företag, jag förstår det. Och som jag förstår på den här så finns den bara i 5 färger. Det jag kan säga är att den är i alla fall inte superdiskriminerande från det mörka, för den är precis lika diskriminerande som den ljusa. Som ni ser är det här den ljusaste, och jag vet inte om ni verkligen förstår hur mörk den här är jämfört mot mig, men det är väldigt, väldigt mörkt. Det här är verkligen, skulle jag säga, en light till början utav medium spektrumet liksom. Jag är, har varit lite ute i solen och lite sådär, så att jag kan komma undan med det här tror jag. Men jag tror ändå verkligen att det här är i alla fall en light, absolut ingen fair färg. Och Make the Make har inte det bästa färgvalet när det kommer till foundations. Och framförallt så vet jag att det är många av er som har gnällt på att de tycker att undertonerna är lite konstiga. Och den här är till exempel, trots att det är en då, och det ska, om inte jag missminner mig då, motsvarar neutral helt enkelt. Och den här är inte neutral, den här är peachy. Den här är alltså inte neutral någonstans, skulle jag säga. Hur som helst så, ja, det är vad jag tycker. Jag tycker inte färgvalet alltid är det bästa. Jag hoppas att de jobbar på det väldigt mycket, och att de kommer ut med flera färger. Men ja, vi får väl helt enkelt se. Den här känns helt ok, vi får väl se. Det här är en helt ren beautyblender då. Jag gillar att köra beautyblender rakt i. Alltså ni ser, den är orange liksom. Vi ska se här. Jag vet att många tycker att man ska använda den här lilla svampen som är med, men det gör aldrig jag, så jag kommer inte göra det idag heller. Det är en väldigt fin finish. Det stod att det skulle vara neutral finish ju. Bara första applikation så tycker jag det. Jag har ingen primer eller så på mig idag som vanligt. Jag har ett solskydd på mig. Jag har ett solskydd ifrån Glossier, som ni kanske inte har sett mitt Glossier video än, men då kommer den så småningom. Jag vet inte riktigt i vilken ordning de här videorna kommer att komma, men superfin finish. Verkligen inte matt, inte heller super mycket lyster, utan den har den här härliga natural finish. Och det är ju en av mina favoritfinish. Kalla det natural finish, satin finish, kalla det vad du vill, men jag tycker i alla fall verkligen mycket om det. Färgen är också väldigt, det står också, det stod specifikt det, jag ska se om jag kan visa er under tiden som jag läste det någonstans här. Jo, available in 5 forgiving shades. Och då tänker jag att man skriver så för att de är väldigt, alltså att de anpassar sig fint. Och vissa foundations är jättemycket bättre än andra på att anpassa sig efter färgen. Jag har haft foundations som har funkat på liksom flera av mina vänner, trots att vi är väldigt, väldigt olika, för att de anpassar sig väldigt fint.
Och den här, än så länge så ser jag inte det här orange eller det här så. Den är i fel underton och jag tror att man ser det liksom när jag lägger ut så här liksom att att den inte är helt perfekt, men det ser ut att vara en väldigt fin finish. Det tråkiga är ju bara att jag förstår att man börjar med några färger och jobbar sig sedan framåt för fler färger. Jag tror att det är så många företag jobbar, det är väldigt dyrt att ta fram nya färger, det förstår jag. Det blir ju också svårt att se om en foundation blir lyckad när det bara finns fem färger, för att om man köper hem och det blir fel färg, då kommer du inte använda det, du får inget bra liksom. Jag vet inte, det är inte alltid så lätt hörni att försvara eller kolla på färgvalet. Jag trodde att vi hade kommit lite längre. Jag trodde verkligen det, och jag tycker att många företag har blivit så himla mycket bättre. Men det här är faktiskt, jag tycker att fem foundation färger är för litet, speciellt eftersom de kallade för foundation, inte typ utjämnande bla bla eller BB cream eller CC cream och så, för då är inte tanken att de ska vara så högtäckande eller täckande eller så. Men en sån här foundation som ni tydligt ser är väldigt högtäckande. Om den inte är rätt färg så kommer man se helt ut. Med det sagt så är den här jättefin. Den sitter jättefint på huden. Jag måste blända den ordentligt ner för att jag kommer se lite umpalumpig ut. Men jag hoppas att det kommer röra till sig när jag har lagt concealer och så. Men den ser verkligen jättefin ut. Ni ska få se den lite mer nära också. Så här ser den alltså ut på min hud efter ett ganska stort lager, men inte jättetjockt lager. Den har som ni ser mycket glow, men den är inte på något vis den ser inte svettig ut liksom som en del glowy foundations kan göra. Super super fin finish. Som ni ser tror jag här, så ser ni att färgen är verkligen inte optimal för mig. Men det kommer vi få att funka under dagen, jag är helt övertygad över det när allt annat är på. Men den ser jättefin ut, den applicerade också jättefint med lille svampen måste jag säga. Så det får vi ju ge den lilla busen. Jag skulle säga att det är en medium eller en stark medium som täckning. Det är så himla varmt här inne hörni. Svettas ihjäl. Men i alla fall, så ser den alltså ut. Jag tänker att jag går och lägger allt det andra sminket, och sen så får ni se det, hur det ser ut och så, givetvis innan vi fortsätter dagen. Men första applikation, jättefint. Bländar jättefint. Ligger jättefint på huden. Älskar finishen. So far so good. En annan grej som är lite så här vi kan prata om, det är bara 15 ml foundation i den här. En standard foundation är ungefär 30, så det är en halvstorlek, och jag vet att det är den storleken som brukar vara på foundations, alltså cushion foundations, men det är ändå värt tycker jag att diskutera hur lite produkt det ändå är, för att priset är ändå relativt högt oavsett hur fin den är. Men som sagt, det är man nog van vid om man är van att jobba med cushion foundations. Jag stannar kvar i inzoomat läge för att jag tänkte att ni ville se hur basen ser ut. Jag råkade lägga på väldigt mycket highlighter, men överlag så ser basen bara lite mer än okej ut. Det är inte en favorit, den sitter dock. Något som är väldigt viktigt för mig är att något sitter bra runt, eller foundation sitter bra runt näsa och mun, och det gör den verkligen. Men jag vet inte om jag gillar finishen jättemycket om jag ska vara ärlig. Det kan också vara för att färgen känns lite off, och då lurar det lite. Men ni ser ju själva hur det ser ut, och som sagt det är mycket highlighter och så, men jag tänkte också att det kunde distrahera lite från en alltså från att den är lite fel färg liksom. Men fint ändå. Jag ska dra till jobbet om några timmar, och sen ska jag jobba bara ett kort pass. Sen ska jag iväg igen ikväll, så jag vet inte riktigt hur check-in sen kommer att gå till idag. Men ni kommer i alla fall att få någon typ av check-in under dagen. Så, so far so good, make the make. Men vi får se hur den fortsätter att applicera. Eller, titta kvar på ansiktet. Tjena, nu har det gått sådär en 4 timmar faktiskt sedan vi såg sist. Nu ska jag åka iväg till jobbet. Jag bättrade precis på min läppglans så lite. Jag har bytt om till svart och så. Basen ser fin ut, den ser inte perfekt ut, men den ser fin ut. Det har inte hänt jättemycket på de här 4 timmarna. Det har lagt sig lite grann i fina linjer så här. Men inte mycket. Så den ser väldigt fin ut. Ni ska få se nära också. Så ser det ut när vi är nära. Och jag, det är väldigt, väldigt fint. Men inte
helt perfekt liksom. Vi syns igen efter att jag har kommit hem från jobbet. Hej hörni, nu har det gått lite mer än 9 timmar sedan jag spelade in när jag testade den här i morse. Ni får be om ursäkt att AC:n är igång, men det är så jävla varmt här inne när man inte har varit här på några timmar. Jag absolut avgudar finishen på den här. Jag tar tillbaka lite av det jag sa att det var kakigt så. Det har inte blivit någonting mer kakigt under hela dagen. Det är verkligen så himla fint. Det enda jag har att komplettera på hela den här, det är att jag tycker att den har lagt sig lite grann runt mina bryn precis. Annars sitter den mer eller mindre lika fint som för i alla fall flera timmar sedan. Jag tycker nästan att den ser finare ut nu än min check-in för några timmar sedan, vilket är ett väldigt, väldigt bra betyg. Så den här får ett bra betyg för mig. Som sagt, en stor rant på färgvalet. Om man ser bortom det lite grann så tycker jag att det är jättefin foundation. Om du har en normal till torr hud så tror jag att du kommer älska den här. Jag tror också att den skulle kunna funka ganska bra för en oljigare hudtyp. Så, helt klart bra betyg. Är ni sugna på att testa? Har ni testat en cushion foundation någon gång? Jag är imponerad, jag kommer definitivt att fortsätta använda den här. Det kan jag säga. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att du får jättegärna prenumerera innan du går härifrån. Lämna jättegärna en kommentar med dina tankar. Och sen så pratar vi igen snart, hoppas jag. Ha det jättebra, hejdå!